Och vi går vidare till punkt 10 på ärendelistan och det är utträde Anten-Björn-kommittén står det där. Och då sammanfattar vi det att kommunfullmäktige har haft det här ärendet tidigare och det har blivit återremitterat gällande utträde Anten-Björn-kommittén för att få en beskrivning hur arbetet med vattenfrågorna ska bedrivas efter att den här kommittén har lagts ner. Samt även ett förtydligande av den politiska styrningen i framtiden. Ärendet har initierat Alingsås kommun och meddelade sin vilja att utträda och istället satsa då på Säveåns vattenråd. Och det är väl i stort sett så sammanfattningen lyder. Och här har vi då konstaterat Vårgårda kommuns styrning. Den kan med fördel ske genom att kommunen representeras av politiker i Säveåns vattenråd. På så sätt säkras den politiska styrningen av vattenvårdsfrågor för de frågor som tidigare ryms inom Anten-Björn-kommittén. Och när det gäller ekonomi så kommer inte detta att föranleda några direkta ekonomiska effekter. Och jämställdhetsanalys är också gjord och det beslutar man att det inte påverkar mellan män och kvinnor. Och då är kommunstyrelsens beslut att man föreslår fullmäktige beslut att Vårgårda kommun träder ur Anten-Björn-kommittén per den 31 december 2018. Anses ärendet vara föredraget i med detta? Svaret är ja. Och jag lämnar ordet fritt. Ingen önskar ordet, är vi redo att gå till beslut? Ja. Är vi ja. Och då har vi bara ett förslag och det var det jag precis läste upp. Och då frågar jag bara om kommunfullmäktige kan besluta enligt med det framlagda förslaget. Ja. Svaret var ja. Och då har vi nummer 11 som är ett medborgarförslag. Och det är om cykelväg från Östakulle samhälle till Lenavallen. Om vi sammanfattar det ärendet då så är det ett medborgarförslag som har inkommit från Bo och Åsa Sedin med förslag om att det byggs en cykelväg mellan Östakulle samhälle och Lenavallen. Och kommunfullmäktige besvarar ett liknande förslag vid sitt sammanträde 12/4/2017 innebär att ett medborgarförslag bifölls. Således är frågan om en cykelväg mellan Östakulle samhälle och Lenavallen ett ärende som kommer att aktualiseras i kommande budgetplaner. Och då har förvaltningen lagt ett förslag till beslut här ikväll och det är att kommunfullmäktige beslutar att ej ta upp medborgarförslaget till behandling då ett liknande medborgarförslag besvarades 12/4/2017. Och då frågar jag om ärendet anses föredrag till med detta. Och så vill jag också ställa frågan om de som har ställt medborgarförslaget finns i lokalen. Jag känner mig inte igen Bo och Åsa Sedin. De är inte närvarande där för de har ju yttranderätt i så fall. Då lämnar jag ordet fritt till fullmäktigeledamöterna om det är någon som önskar ordet. Då ska vi se. Patrik Dahlin och Vänsterpartiet och sen var Anders Lennemo, Centerpartiet. Presidiet, fullmäktige och åhörare. Det har ju inkommit ett medborgarförslag om att bygga en cykelväg mellan Östakulle samhälle och Lenavallen och det har varit uppe förut och då blivit beviljat här så det är väl helt okej att vi inte tar upp detta till behandlingen men det skulle vara intressant att i detta forum då kommunfullmäktige veta lite mer om hur arbetet går med cykelvägsbyggning i Östakulle för det är nog ganska många intresserade av och givetvis då eftersom det har kommit in ett medborgarförslag till fast när vi redan har beviljat det tidigare så verkar det inte ha kommit igång och det har det inte gjort heller men om det är någon som har spetskunskapen när det gäller detta så tror jag många som är intresserade av att veta hur det här arbetet fortgår och när det så att säga är tänkt att bli verkstad av detta. Tack. Tack för det. Vi gör så att vi tar Anders Lennemo på talarlistan först här. Centerpartiet. Jag
presidiet redan med. Ja, vi hade uppe den här frågan då för drygt 1,5 år sedan. Och frågan i sig är ju egentligen mycket äldre. Det har ju diskuterats väldigt länge, gång- och cykelväg på den här sträckan. Men vad vi egentligen fattade beslut om då för 1,5 år sedan var ju bifall till det här förslaget. Sen sattes det upp i den här beskrivningen av ärendet två villkor på något sätt. Och det är ju att det ena att det ska jobbas med i budgeten, och det är naturligtvis självklart, och det får vi ju göra som politiker då i nästa budgetarbete. Det andra som sägs där är ju att man har sökt bidrag från Trafikverket som man har haft för sådana här sträckor. Nu har jag ju suttit med i kommunstyrelsen och i samhällsbyggnadsutskottet, och jag har inte hört heller någonstans där resultatet tror jag kring det här, men jag förmodar att vi inte har fått några bidrag beviljade, och jag vet inte om det har utlysts nya pengar att söka för kommunen heller. Så att det är klart att vi kan inte ha kvar det villkoret framöver här att genomförandet är beroende av att ansökan beviljas, utan då måste vi hantera det ändå. Och sen tycker jag då det är viktigt, när vi har tagit det här beslutet tidigare och diskuterat, att förvaltningen också påbörjade ett arbete kring det här. Och då är det i första hand att man börjar prata med markägare i god tid där ute och förankrar det här och hittar lösningar på det här, så att alla är med på banan, på cykelbanan. Och sen är det också lämpligt att förvaltningen, och gärna ihop med politiken då, kontaktar de föreningar som har verksamhet utefter den här sträckan och också med boende där ute och diskuterar hur vi löser det här, om det finns möjligheter kanske kring en samverkan så att man kan hålla kostnaderna nere och att det kanske finns möjligheter till visst ideellt arbete och engagemang kring det här. Så att jag tycker det är viktigt att förvaltningen också påbörjar ett arbete kring det här, för att jag tror det som Patrik frågade efter här, det är ingenting är gjort än. Så att det är viktigt att det kommer igång från förvaltningens sida och sen att vi politiker också hanterar det här i budgetarbetet fram på vår sida. Tack! Jag tror det är så här att vår kommunchef naturligtvis har något att förtälja i det här ärendet, så låter dig gå in här och förklara lite grann av de frågorna som Patrik. Jag tänker bara, vi har ju haft upp, det är ju alldeles riktigt, Lena, Vallen och Östakulle och Lena skola har ju upp på tapeten under många år. Och när jag läser ärendet ifrån då 2017-04-12 så handlar det ju om att båda sträckorna har ju varit uppe. Östakulle Lena skola och Östakulle Lena vallen. Och här har ju då ni politiker i cykelberedningen prioriterat. Våra kommuner anser dock att cykelväg mellan Östakulle tätort och Lena skola är av högre prioritet. Tiden för genomförande av sträckan är beroende av att ansökan beviljas samt att projektet blir föremål för budgetarbetet. Så här någonstans så är det viktigt att förhålla sig till politiska beslut. Hur vill kommunstyrelse, kommunfullmäktige hantera den här frågan? Då blir det lättare för förvaltningen att gå vidare. Ja, kort och gott, ni får bestämma er för hur vi ska göra med den hållning som tidigare har funnits, att Östakulle samhälle och Lena skola var viktigare att först få till den andra sträckningen. Det är vad jag kan utläsa av denna handling från 2017. Tack för det. Och så var det Anders Lennemo, Centerpartiet. Det tog det igen. Då får jag väl rätta kommunchefen lite grann här då. Vi diskuterar ju detta på det mötet som du läser hela protokollet där, så
yrkade jag då på att vi skulle stryka den meningen att vägen mellan tätorten och Lena skola hade högre prioritet. Så att vi skulle hantera dem jämställt och det var ju också det som blev kommunfullmäktiges beslut den gången. Och det är väldigt viktigt för att vi måste ju diskutera det här igen då, de här bägge sträckorna, men vi kanske inte ska prata om det ena eller det andra, utan vi tar var en för sig och pratar om möjligheter att bygga dem, kostnader och behov och engagemanget ute i bygden för den ena eller andra. Så att det var därför jag tyckte det var väldigt viktigt i det läget att inte den prioriteringen så att säga låg kvar, utan det kan hanteras med ett öppet sinne de här bägge sträckorna. Men beslutet sist då, det gällde bara sträckan Östakulle och Lenavallen och det biföll fullmäktige. Lasse Björkvist, vill du förtydliga något tror jag? Ja, dels vill jag först be om ursäkt och säga att Andersson naturligtvis rätt som var. Det har du rätt. Det som kvarstår, det min poäng är att det finns ju båda, dels det här beslutet och sen finns det då i investeringsbudgeten medel för den här cykelvägen Östakulle, Samhälle och Lena skola. Och jag tycker bara att ska en prioritering göras så är det nu då i budgetarbetet som den här frågan ska avgöras. Vart vill ni? Och man kan ta fram ett underlag, precis som du säger Anders, att förvaltningen ska göra. Men ytterst så får ni nog bestämma er sen. Tack. Tack för det. Och talarlistan är blank. Ingen är som önskar ordet. Kan ni prova? Ja, Pelle Eriksson. Jag vill bara säga att Dominika Larsson kan ha med. Jaha, då är det Dominika Larsson har... Det är noterat, vi har en uppmärksam sekreterare, bra. Ja, då var vi, hörde inte det till detta ärende, utan vi är då framme vid beslut, anser jag, är det så? Svaret ja. Och då har vi bara förvaltningsförslag till beslut, att fullmäktige beslutar att ej ta upp medborgarförslaget till behandling, då ett liknande medborgarförslag har besvaras den 12.4.2017. Kan fullmäktige besluta enligt med det förslaget? Svaret var ja. Och sen har det då en ärende då som jag anmälde när vi startade mötet ytterligare. Och det är ytterligare ett medborgarförslag som gäller cykelväg. Och då är det ett medborgarförslag som har inkommit från Marie Saxi med förslag om att det behövs en gång- och cykelridväg mellan Norrunga skola och Tarabo. Står det kort och gott i hennes medborgarförslag. Och då är förvaltningens förslag till beslut här att medborgarförslaget tas emot av fullmäktige och översänds till kommunstyrelsen för beredning. Ordet är fritt med anledning av detta medborgarförslag. Ingen önskar ordet, kan vi då besluta enligt förvaltningsförslag att det utreds av kommunstyrelsen? Ja. Svaret var ja. Och då var vi framme vid slutet på ärendelistan här. Jag har några informationspunkter till fullmäktige och det gäller... Först då, nästa fullmäktige i december, som är den, ja det vet ni, när kallas det, men 5 december. Och tiden, obstiden, 16.30 börjar det fullmäktigemötet. Det är ju nämligen så att vi har gratifikationer och de planeras att börja 19.15 och förhoppningen är att vi ska vara klara med fullmäktige innan det, så är vi inte det så får vi sitta länge på kvällen. Så att det är därför vi försöker. Vi börjar 16.30 och försöker vara färdiga till 19.15, men självklart har vi möjlighet att fortsätta. Klockan 20 är det traditionsenligt fika inne i Gullhögskolans matsal. Och det vill jag faktiskt uppmana er alla fullmäktigeledamöter övriga att försöka ta den tiden också och gå med dit efteråt klockan 8. Dels för att alla som har fått gratifikationer ska känna att vi stöttar upp på... Det blir lite fest kring det hela och sen är det trevligt och gott. Då får både lussebulle, pepparkaka och tårta. Så att vi är med dit i möjligaste mån. Det var det när det gäller decembermötet. Sen när det gäller plattor, alltså våra surfplattor, så är det ju då ett antal här nya som har lite bristfälliga handlingar i och med att ni inte har den, om ni inte går in på kommunens webbsida och söker i handlingar. Själva så. Men de har ju precis kommit i ett antal här som ska gå ut till fullmäktige. Så det kommer information om det
för er som är berörda då. Som är i behov av nya surfplattor och även när ni kan hämta dem och även utbildning kring det. Så att det är på gång vill jag meddela. Och sen finns det också en plan här för utbildning av framförallt nya förtroendevalda med alla intresserade om kommunen och dess olika verksamheter och uppdragen vi har. Så det är väl de punkterna som jag lite informellt vill informera om här till sist. Och sen kan jag då säga till er som är nya, det kanske är självklart, men här finns alltså tjänstgöringslistor för mötena som vi har haft och det fyller man i det och hanterar det. Så kommer de ersättningar som vi har rätt till. Och idag har vi då hållit på 2 timmar och 10 minuter. Och i och med detta då, om inte någon annan som vill önska säga något, så förklarar jag dagens fullmäktigemöte för avslutat.